Den måste ju stå kvar här. Den står kvar här bak. Vi går och hämtar den. Det står en annan här. Ja, jag tar den själv då. Ja. Kan vi köra tillsammans eller? Plockar upp någon. Inne. Anna. Ja. Nu kör ni en jävla skompattebil. Nej, jag kommer ju fan en miss. Vi kanske skulle ta den andra bilen. Det där var kul.